Okej, välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian Det är boken Matematik grundvux kurs 4 som jag går igenom och division med stora och små tal. Vill du hänga med i min genomgång så öppna boken sidan 13 till 17. Okej, vi går vidare. Jag ser så här, division med stora tal. Det jag läser så att du hör. När man ska dividera med ett tal som slutar på en eller flera nollor kan man först förkorta med exempelvis 10 11, 100 eller 1000 för att få en siffrig nämnare. När man förkortar ett tal innebär det att man dividerar täljare och nämnare med samma tal. Den här kommer vi att prata mycket i avsnittet bråk eller området bråk. Så om vi tittar på 18,6 där. Vi tittar på A. 18,6. där med 30. Det förkortar vi den här med 10 därför att vi har ju eh, 30. Så om vi förkortar täljaren med 10, inte 30, med 10. Det här med 10, så får vi rita kammartecken en gång till vänster så har vi 1,86 dividerat med 3. Nu är det mycket, mycket lättare att dividera. Så har vi 1 dividerat med 3, eller går det inte. Så har vi 18 nu, är vi 6. Sen har vi 6, det är 2. Så det är 0,62. Vi tittar på B. Vi har 45. Dividerar med 500. Så har vi 500 där. Så vi ska dividera den här med 100. Och den här också med 100. Så att det blir förkortat som står i eh, instruktionen så har vi 0,45 varför det. Därför vi har 1, 2. Vi har två nollor. Sen vi har fem där. Så har vi 0. Det går inte. Och sen fyra dividar med 5. Det går inte det heller. Nu har vi 45. Divider med 5 så det är 9. Ja. Det är inte så svårt tycker jag. Eller hur? Okej. Okay. Nu ska vi titta när det är tvärtom, det är små tal istället. Okay. Det är vi, så är man, när man dividerar med ett tal i decimalform kan man först förlänga med tio, hundra eller tusen för att få en ensiffrig nämnare. När man förlänger ett tal innebär att man multiplicerar täljare och nämnare med samma tal. Vi följer ex, uh, helt enkelt den instruktionen genom 0,2. Den här 0,2 om jag skulle läsa på riktigt den heter två tiondelar alltså det första decim uh, decimaltalet efter kammartecken är ju tiondel. Så för att göra den till heltal jag multiplicerar den med 10 därför det är en tiondel. Då har jag 120 dividerat med 2. Okay, därför kammartecken blir till höger så blir det bara två kvar så har vi 60. Okay. Och I B så har vi 42,8 dividerat med 0,04. Det här är vår då. Så om du tittar på att det här är tiondelstal och det här är hundradelstal så vi måste multiplicera den här med hundra därför vi har hundradelstal. Med hundra. Så har vi kammartecken där. Ett, två så har vi fyra, två, 8 och sen vi har en lucka så blir det noll. Och sen vi med fyra. Så fyra dividerar med fyra det är ju ett. Två dividerar med fyra är ju noll. Nu har vi 28. Där är 7 och sen har vi 0. Så är det 1070. Uh, det sista exemplet då. Du får veta att 3,2 dividerat med 5 är 0,64. Alltså 3,2 dividerat med 5 är 0,64. Så Frågan är vad blir det 3,2 dividerat med 50. Så det måste vara någonting att göra med 64 ändå. Men om vi skulle titta på den här så har vi Vi måste förkorta den med 10 så har vi 0,32. Det vill dära med 5. Alltså de har flyttat den. Det vill dära med 10 eh, egentligen så har vi 0,064. 0,0. Vi ska dividera 0,64 med 0,64 med 10. Därför att det är 0,064. Därför att vi har dividerat 3,2 med 10. Okay. Så Svaret måste bli mindre. Okay. Här är det då vi har eh, B. Vi har ju 3,2 dividerar med 0,05 Det har någonting att göra med 64 ändå. Men om du tittar nu, då har, multiplicerar vi den här med 100 så har vi multiplicerat den här med 100 så vi måste multiplicera den här med 100 också. Alltså 0,64 multiplicerar vi med 100 så har vi 1,2, så har vi 64. Och sådana här är jättebra att lära dig. Alltså att du vet hur man leker eller spelar med talet. Så om du känner dig redo nu så går du till sidan 13 17 och gör uppgifterna 40 75. Eh, 40 51 är ju väldigt enkelt grön sidor är det, eller gröna uppgifterna. Och sen vi har lite annat blågrönt som heter 2 mellan 52 till 63. Eh, det den här är obligatorisk för mig att du ska göra, alltså 1 och 2 heter den. Men 3 däremot, den rosa eller lilla, rosa säger jag, eller lilla sidorna så säger jag att de är frivilliga. Men om man vill verkligen ha bra grund att gå vidare till gymnasienivå sen. Så det är bra att du gör också de uppgifterna 64 till 75. De är besvärliga, det kan jag säga. Men det är bra att göra dem och det är bra att du frågar mig om du fastnar. Fastnar på dem. Okay? Så ses vi till nästa genomgång. Ha det så bra.